Om ni tittat på DM 2024, deltävling 1, så vet ni hur ställningen är nu inför den andra tävlingen, då det ska avgöras vem som kommer att vinna Skånes DM 2024. Har ni inte sett den första delen så ligger det en länk i beskrivningen. Men vi börjar med att lyssna på vad Vince tror om dagens fiske. Well, we should get plenty of fish. I think they'll only be on the small side, but by that I mean about 75 grams. But it should fish well for everybody, and that's the most important thing, I think. Alldeles snart är det mäskning här och sitter på plats 2. Jag har packat upp ett 11 meters takepart och ett par långspö. Jag hinner inte med att få upp wagglerspöna, så att det får bli takepart och långspö idag. Kommer att göra en 11 meters plats, lite kortare än full längd, för det ska blåsa rätt mycket idag. Så att jag tänker att det kanske blir svårt att hålla takepartet på 13. Plus att kanten där det blir djupare kommer där inne, den planar ut liksom där på 11 meter ungefär. Så jag kör där, kommer mäska där med ett ganska grumlande mäsk. Och det är klart vatten här, så förhoppningsvis så kan det göra fisken lite mindre skygg. 10 minuter innan man får börja fiska så får man grundmäska. Det vill säga, då får man lov att kasta i bollar som man kramat i förväg. Och dessa bollar kan vara ganska stora. Här finns ingen begränsning. När fisket väl har börjat får man enbart mäska med bollar som man kan krama med en hand utan att ta stöd mot hinken, benet eller något annat. Mitt mäsk den här gången var 2 kilo Sensas Groscadron och 4 kilo Terdesom. En slags grumlande lera. Jag ville ju grumla vattnet en del för att förhoppningsvis göra fisken mindre skygg. I det mäsket hade jag lite döda maggot. Det var det enda. Anledningen till att jag vill ha döda maggots i mäskbollarna är för att då kan jag krama mäskbollarna i förväg med maggots i. Lever maggoten så kommer de att kravla ut ur bollarna och dessutom göra bollarna porösa så att de spricker för lätt. Sen om det skulle vara så att de inte vågar sig in där, så kommer jag ha en plats 1,5 meter utanför. Det är ju mest mört och det är mörtarna jag siktar på. Men jag ska försöka få, här finns ju stora schyssta sutare och en del hyfsade sarvar. Så jag ska göra en plats utanför där jag bara kroppar i beten utan mäsk. Så får vi se om det kanske stannar lite större fisk där, det gör det. Ibland vill de större inte gå in på mäsket. Att koppa i sina beten har blivit en otroligt viktig detalj hos alla takepartfiskare. Och det är för att få betena koncentrerade till en liten yta. För då koncentrerar du även den ätande fisken och förkortar på så sätt tiden mellan nappen. Då kommer detta typ 1,5 meter utanför själva mäskplatsen. Starten går och mitt tackel är ett 0,9 grams flöte med 0,18 lina och 14 krok. Enligt den information jag har fått så skulle det vara gott och mört i 2 hektusklassen. Och jag tänkte att det behövdes ganska tjock lina för att kunna lyfta sådana fiskar. Jag märker direkt att flötet är lite i lättaste laget och det första misstaget jag gör i denna tävling, det är att jag inte åtgärdar problemet direkt. Det vill säga att jag packar upp ännu en topp med ett något tyngre flöte. Nästa detalj som drar ner mitt resultat är att jag inte justerat in spraybaren och andra hållare. Ren jäkla lathet och så lite tidsbrist på grund av att jag skulle få upp kameror och mikrofoner och sånt. Men det kostar mig garanterat några fiskar. Vinden har redan nu börjat öka lite grann och enligt prognosen ska den öka ännu mer. Med facit i hand skulle jag ha gått upp och fixat i ordning en ny topp direkt med större flöte, kanske 2,5 till 3 gram, tunnare lina, typ 0,14 och sedan sett vad som hände. Nu sitter jag istället och kämpar för att få ut tacklet på platsen. Vince, som bara var 180 gram efter mig i deltävling 1, han med ett träningspass här tidigare i veckan. Så hans utrustning är intrimmad för detta fiske redan från början.
Även Martin, som var den som sopade hem DM förra året, har fått igång fisken. Att jag missar flera napp borde starta igång hjärnan och säga mig att jag behöver gå ner i krokstorlek och kanske även i lingrovlek. Men jag är så inställd på att det snart ska börja nappa större mörtar att jag inte gör den kopplingen, utan jag laborerar istället med 1 eller 2 maggot på kroken, eller om det ska vara en uppträdd maggot. Dessutom får jag en fisk och då tror jag ju att nu lossnar det. Även Micke och Mackie som sitter på platserna 6 och 7 har fått igång fisken och deras mörtar ser ju betydligt större ut. Och om ni nu tittat så här långt och inte ännu prenumererar på kanalen så är det ju hög tid att göra det nu. Klicka gärna tummen upp också för att hjälpa min kanal att få större spridning. Jag är inte alls nöjd med min start och det är dags att testa ett annat tackel. På mitt ena 7 meters långspö har jag ett 4 grams flöte och det är dags att testa det nu. Om ett större flöte kanske kan stabilisera presentationen lite så att jag får fler och bättre napp. På detta tackel sitter även en 18-krok så nu vill jag se vad ett större flöte och en mindre krok kan åstadkomma. Det börjar bra och jag får en fisk nästan direkt. Men sen går det trögare och det känns som att det tar lika lång tid mellan nappen på detta som på take-part. Medan jag funderar på vad jag ska testa härnäst så har både Vince och Martin kommit igång bra och fångar fisk regelbundet. Och min känsla är att denna tävling håller på att glida mig ur händerna. För en utomstående kan det verka tramsigt att hova fiskar på cirka 100 gram. Men om man använder tunna linor eller små krokar, eller kanske både och, finns det alltid en risk att fisken släpper eller att linan går av. Och då är det bättre att ta det säkra före det osäkra. Det går ju inte att väga in fisken om du inte har den i ditt keepnet. Hur fan kan de vara uppe i 12 fiskar redan? Det blir inte bra. Själv kämpar jag på med att för det första få napp och för det andra med att inte missa nappen. Det är ju satan det. Jag justerar djupet, både grundare och djupare, för att se om jag får någon effekt på det. Men jag märker ingen direkt skillnad. Mitt andra 7 meters spö som jag har tacklat med wagglerflöte för att jag ska ha möjlighet att sänka linan så att det inte driftar iväg så mycket, ska provas nu. Och även om jag får en del fisk på det så får jag inte det där flytet som jag är ute efter. Samtidigt bestämmer jag mig för att mäska med en liten mäskboll i varje kast för att se om jag kan få igång fisken på det viset. Och nu går det något bättre och jag känner att det börjar ta sig, men jag är fortfarande långt efter och eftersom det inte finns någon braxen i denna sjö så är jag inte särskilt hoppfull om att kunna fiska i kapp. Ett par stora braxnar hade kunnat lyfta en i resultatlistan ganska snabbt. Men i denna sjö skulle man möjligtvis kunna få en stor sutare, men det känns som att det får bli en riktig bonusfångst i så fall. Och även om det går bättre nu så måste det gå ännu bättre om jag ska ha en chans att komma ikapp. Och först nu blir jag färdig att fixa i ordning ett tyngre tackel till mitt take-apart. Och då passar jag även på att fråga Martin hur många han har fångat. Herregud. Hur många är du uppe i, Martin? 26?
26 redan. Hur fan har det gått till? Och så grus i spöet. Bra Mårten. Jävla intelligent. Grattis. Det är precis som att vissa dagar när det väl börjat gå åt skogen så finns det ingen hejd på det. Men när jag till sist fått i ordning på tacklet och börjar fiska så flyter det på ganska hyggligt. Och jag kan bara bita ihop och räkna på för att se om jag kan ta mig närmare. Ja. Men så kommer ännu en period när det är långt mellan nappen och när det väl nappar så missar jag dem. Nej, hur fan kan jag missa? Sen lyckas jag kroka några och då testar jag långspöet igen. Det handlar inte bara om att ha flyt på fiskarna, det vill säga att undvika döda perioder. Utan det handlar också om att få rätt snittstorlek på fisken. Kan man få fiskar som väger 80-100 gram istället för 40-50 gram så bygger det snabbt vikt. Ibland går det att loosfeeda med till exempel casters eller majskorn för att attrahera lite större fisk. Men jag hade inga casters denna gången och jag tyckte det kändes lite fel att loosfeeda majs när inte fiskarna var större än vad de var. Men jag får väl testa med casters nästa år om vi kör en tävling här då igen. Och när jag väl kommer upp till 30 fiskar så har Martin och Vince passerat 60 för en bra stund sedan. Nej, hallå. Tror du jag är någon jävla Allan Scotton eller? Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra. Jag måste få jämnare drag på det. Om jag ska ha någon som helst chans att komma ikapp. Jag alternerar mellan tekepart och långspö, men hur jag än gör så kommer det perioder när det inte nappar. Oftast så räknas inte gädda i metertävlingar, inte heller i denna, eftersom man anser att det är en slumpfisk, så det är bara tidsödande att hålla på och drilla dem. Men kanske håller den sig undan resten av dagen. Men det kan även dö ut för att det kommer in en sutare i den här sjön. Sedan gissar jag att det kan dö ut även utan att det kommer in stor fisk på metplatsen. Så det är svårt att veta exakt hur man ska hantera en dödperiod. Ska man hålla kvar för att kanske få den stora sutare som eventuellt är där inne? Eller borde man prova längre in eller längre ut för att komma bort från en gädda som eventuellt är där inne? Eller ska man hålla kvar bara för att vara på plats när väl mörtarna återvänder? Ja, det är inte helt lätta beslut att ta. Den har inte släppt heller. Det är ju tappsen djup.
What a circus! Helvete vad det blåser emellanåt. Men den allt starkare vinden gör det ytterligare svårare att kontrollera sitt tackel. Det går inte heller att fiska med långspö eftersom det tacklet hela tiden driver ur kurs. Jag trodde jag skulle kunna dra lite mört här, men det går alldeles för långsamt. Men det verkar vara en lite sämre period nu, för även Martin har tappat flytet. Välkommen i klubben! Jag kämpar vidare, men jag fortsätter att missa napp. Jag kör en 18-krok och single maggot på det. Möjligtvis skulle jag kört en ännu mindre krok eller en tunnare krok för att kroka fler fiskar. Men då skulle jag även ha behövt ha tunnare elastik i toppen. Hur fan kan de inte fastna när de nappar så? Jag testade med 20 krok på 0,10-lina för ett tag sedan. Men då tappade jag för många med den elastiken jag kör här. Jag tror det är en grå hydro jag hade i här. Det är återigen en förberedelsegrej som jag slarvat med. Nästa gång jag ska tävla här så kommer jag att ha minst en topp med tunnare prylar på. Nej, det är helt jävla sinnessjukt. Det fortsätter att nappa på och jag håller jämna steg med Martin och Vince. Jag tror till och med att jag hämtar in en del på dem. Åtminstone på Martin. Men jag är fortfarande cirka 20 fiskar bakom honom. Den är ju fan inte lönt att hova ens. Jesus vad det blåser emellanåt. Helvete vad det kommer. Kastvindar. För någon som inte har tävlingsmetat så kanske det inte verkar så himla kul det här med att dra småmört. Men där är en viss tillfredsställelse i det här med att komma fram till hur man ska göra för att fiskarna ska sticka in och att sedan försöka hålla i det så länge som möjligt. Och först nu den sista timmen av tävlingen så känner jag att jag är rätt på det. Men jag stör mig på att jag var så otroligt seg och oförberedd i starten. Men nu har vinden vridit lite och ökat mycket och kommer nu snett framifrån vänster. Vilket gör det riktigt kämpigt med take-apart-spöet. Vince var förutseende nog att satsa på att fiska med ett kortare take-apart-spö än både mig och Martin. Och kunde på så sätt kontrollera sitt tackel bättre. $81 now. Mört. Men tiden går fort och det känns som att jag inte kan göra så mycket mer än att fiska på och hoppas på att mina mörtar är större än de andras. Och att jag på så sätt ska kunna komma ikapp. För jag får inte tillräckligt bra för att kunna fiska ikapp antalsmässigt. Detta blir min sista fisk i denna tävling och nu är det dags för invägning. Gabo på plats nummer 1 fiskade enbart feeder hela tävlingen och vägde in 2150 gram. 2150. 2150. Nu är det min tur och jag tippar att jag kanske har cirka 4,5 kilo. 5330. 5330. Och nu ska det bli intressant att se hur långt efter Vince och Martin jag är. Det värsta är när man bara är högst ett par hektar bakom. För då känns det surt att veta att man kom så nära efter att ha varit så dålig i början. Disqualified because the fish is not still. 7950. 7950. Som tur är så blev jag slagen ganska rejält av både Vince och Martin.
så jag behöver inte gräma mig över någon liten detalj som kostade mig segern. 670. Utan det var helt enkelt för att jag totalt sett var för dålig under framförallt de 2 första timmarna av tävlingen. Men ska min vikt räcka för att slå Micke och Mackie då? Fan, vilka nötter ni har fått. Yeah, he had some really nice roads. I saw him. Really nice. 36,20. 18,30. Och så här ser resultatlistan ut. Vince vinner, Martin blir 2:a och jag blir 3:a, cirka 1,3 kilo bakom Martin. Sen är det prisutdelning och det är alltid kul att få sitt namn ingraverat på pokalen. Och Vince han får här sin 7:e ingravering. Årets segrare då, det blev Vince. Han fick upp 3 poäng. En 1 och en 2. Woohoo! Då blir det en sån. Gold medal. Och en trophy. Oh, Ja. 7 at 70. I'm happy. One more ingredient. Okej. Och själv lyckades jag bli 2:a med 4 poäng. En 1 och en 3. Ja. Och Martin Jonsson knep bronset med en 3 och en 2. Mycket bra. Tack så mycket. Känns alltid skönt att slå dig i alla fall. Men jag slog dig idag. Ja, idag. Sure. Nu har både jag och Vince 7 ingraveringar vardera. Och nästa år tänker jag göra mitt bästa för att bli först till 8. Kolla in dessa andra filmer jag har gjort medan ni väntar på att jag ska komma ut med nästa film. Och kommentera gärna om det är saker i denna film som är extra intressanta eller saker som ni skulle vilja se mer av. Vi ses!